Crespo. Spanjoren i mittlåset. Man vinner boll högt upp Djurgården och sen avslutar det ett parti. Väldigt bra jobbat i försvarsspelet och titta från halva plan och det är fart, det är driftskott, han får, den är otroligt säker att han har redan läst blicken här, han har redan tittat upp innan han får den så han kan ha kontroll på bollen hela tiden och kolla bollbanan, den är stensäker. Ekdal hela vägen ut på Asoro, Asoro med yta, inlägget mot bortre och Eriksson och räddningen där och avslutar efter. Djurgården åter fulltaliga framda hockeyspråk. Inspelet är riktigt fint från Eriksson. Och där är Hjalmar Ekdal! Det är så bra gjort där. Man rullar upp på Ellos och Eriksson som slår den på ett tillslag. Hela vägen mot bortre spelare. Ja, det är ju otroligt vackert mål. Inspelet där. Och det här Findell va som... Ja, det är väl Findell som slår in den. Ja, är väldigt bra spelförståelse. Och ett fint instick. Och ett avslut som är bra och en fin räddning. Och därefter en offside-flagga upp i luften. Bra ut och kyllet tycker jag. Viktigt, fortsatt viktigt för Djurgårds centrala mittfält att hjälpa till i speluppbyggnaden så att man får lite kortare när man slår de avgörande bollarna. Elias Andersson gör det där bra. Det gör också Gustav Wikheim som avancerar och bryter in från kanten. Wikheim, avslut! Presenterar sig 3-0 Djurgården. Lite typiskt hela två mål. Man skjuter och får den här lilla touchen på gräset så sticker den lite till. Fantastiskt fint inslag. Chebacke gör det där bra, Chebacke, och får med en frispark också. Och då kan vi klara sig undan ett kort där. Ja, tror han. Schiller. Det ska vara nöjd. Och då har ju han ett gult kort och då är det tack och adjö för Rasmus Schüller som alltså blir utvisad. Schüller som är så rutinerad spelare, finns ingen anledning att han ska behöva glidtackla i det här läget. Ja, det är ju inget att snacka om. Det blir Andersson i muren. Och det var det sista. Slutsignalen går och den förkunnar att Djurgården har skaffat sig ett ypperligt utgångsläge inför returen nästa vecka i Cypern. 3-0 mot Apoel Nicosia.